allesammans och välkomna till avsnitt nummer 3 i The Last of Us. Och som vanligt slutade spelet precis när jag hade tänkt att avsluta. Men som ni såg, Joel är död. Eller är han det? Och här sitter Ellie. Och hon och Tommy ska ut för att hämnas Joel. För fan vad sorgligt det här är alltså. Joel Miller. För fan. Alltså jag vill ju jättegärna döda dem nu. Jag ångrar att jag ens fick spela som den där personen som dödar Joel. Där är Dina. Vad menar de? Det riktiga huset? Nej, jag kan inte få det. Looks like Tommy took one. Now Maria's got the stables locked down. Fucking Tommy. We'll figure something else out on the way. Car or a horse or something. Okay. This makes getting to Seattle a lot harder. Then it's gonna be harder. Det här huset som Sarah dog i kanske, eller är det här huset som vi var i början av The Last of Us Part 1? You go. I go. End of story. Joel, du var så snäll. I hit it by the east gates. I figured we'd want to slip out that way. Här är en bil. Det kanske var härifrån vi flydde, fast jag tror inte det. Och så staket här och där vi bodde var inga staket. Och det, så att det inte var så här, så väggar. Vad är det här? Nej, det måste bli av blommor för att han har dött. Fuck, det här är inte alls där han bodde. Det här är där han började i spel, när man började i spelet. Och han gjorde Ellies gitarr. Öppna freaking dörren. What do you need? I can go get it. Okej, nu jävlar. Jag kan inte säga jävlar i hans hus. Thanks. Jag tror det är upp för trapporna, det känns som det. Vad är det här för bild? Det är Joel och Tommy tror jag. Vad är det du behöver? Är det den här? Nej, det är en gitarr som Joel påbörjade med. Nej, vad synd. Alla löften i solnedgången menade jag. Jag menade dem som de andra. Vänta. Där. Vad är det de måste hämta för någonting? Någonting här inne. Det känns som varför det skulle vara i badrummet. Kanske. Vänta, är det här? Det är på Joel och Sarah. Det där jätte. Vad fan är det där? Lägg tillbaka. Vad fan? Är det Dina säkert? Eller så är det någon. Vänta, vad är det där då?
Joel. Oh, det är Joel och Ellie. Nej, alltså nej, jag kan inte vara här. Är det den där vi ska hämta? Jag tror det är den där gitarren, eller så kanske det är den här lådan. Åh, nej, det är klockan Sarah gav till Joel. Lägg undan. Åh, nej, vänta, vad är det där under? What? Och den här revolven som Joel hade när Tommy skulle hjälpa dem. Nu kolla, kan vi göra någonting med den här? Everything okay? Come on down. Åh nej, jag svär, det är någon här. Då har vi hennes rum. Ja, det är Maria som var där ute, eller hur? Maria, I'm headed to Seattle. I wish I could let it go, but I can't. I have to bring these people to justice. Ellie's gonna try to come after me, but stop her. Take her guns, lock up the horses. Maybe lock her up. Buy me some time so I can end this. Love you always, Tommy. He's gonna get himself killed. He should have taken me with him. You should have given us a group to go after those fuckers. I wish I could. You gonna try to lock me up? I'd prefer that you stay. That's not gonna fucking happen. I'd prefer that you stay, but I know you better. You going with her? Yeah. So you're just gonna sneak out of here. Yeah. On foot? Yeah. I told the stable to let you out with your horse. Grab some ammo too. Oh yeah! Thank you. Nu ska vi jävla hämnas Joel. Just där jävlarna ska inte få komma undan med det här. Bring my dumbass husband home in one piece, please. Yes, vi ska få tillbaka Tommy. Det ska inte vara två bilder, Joel Miller och Tommy Miller bredvid varandra. Det ska vara helst bara Joel Miller om inte han lever. Jag hoppas. Han har klarat bättre än det där. Han har klarat järnrör genom magen. Han har klarat ett glasbit. Han har klarat clickers. Han har fan klarat allting som han har stått ut för. Sedan dag ett. Är vi ensamma nu eller vad är det som händer här? Och det är säkert nu så Ellie kommer bli tillfångatagen. Så kommer Dina dö. Joel couldn't get to his gun. Ja, just den här gången. Joel nådde inte sin pistol och det var någon efter honom som ville dränka honom. Sen tog hon pistolen och sköt Joel i huvudet. Nej, inte Joel, sköt den här jägaren i huvudet. Me talking infected? No. Fully conscious. Non-fungal person. 10? Wow. What happened? Guy was coming at my mom. I stabbed him. Shit. You got me beat. Yeah, I'm a real badass. So how lost are we? We're not. Uh-huh. Hey, have a little faith. Oh fuck, det här är det jag kommer komma med så klickar så. They came after you guys once. Maybe these WLFs are connected to them. No. Didn't seem like the same group. Maybe those black market smugglers back in Boston? Dina,
Joel crossed a lot of people. I don't see the point in guessing. Okay. At least until we find out more information. Följ bara stigen. Jag vet inte. Jag har ingen aning om vart vi ska. Ellie, säkert hit. Cars. Yeah, we're getting close. Start keeping an eye out. Got it. Konstigt att det växer så jävla mycket skog på en busshållsplats. Så ska hit. Nope. Vart fucking ska vi? Ska vi upp här? Ska vi upp här? Ska vi hit? Vart ska vi egentligen? Bilar! Alltid ett bra tecken. Alltså vart fan ska vi? Vart ska jag? Nej, det här är som i förra avsnittets början. När jag tappade bort direkt vart vi skulle. Ja, vi ska säkert upp dit. Svär att vi ska upp dit. Kom igen. Jag visste det. Så att vi skulle upp hit. Here we go. Guess I was wrong. Turns out you do know where you're going. Det känns mer som att vi ska hit och få alla bilar rutade hitåt. Konstigt att det inte är några döda människor i bilarna. Ja, såklart. Man förvandlas inte till klickor och lapar och äckliga grejer. Här känns det som att det är någonting. Bara hoppa av snabbt. Ja. Alkohol. Yes. Vad fan är det där för något? Starfire Kids samlarkort. Kom igen, vänd. Ta den där. Fan, den är. Ja, det är en karta. Vänd. Jaha, det är en jättegammal karta. Ja, då kanske det här är som i förra spelet om man samlar korten. Så är som Ellies favorittidningar. Sure seems quiet. Yeah. Think about how well we hide our lookouts. I know. That's what scares me. Åh, nu kommer det tät skog igen. Yep. Watch the high spots. Är det här Fedra? Fedra. Ah, ja, det fick lampan på hela tiden. Kommer nog inte att behöva det heller. Där måste det finnas någonting. Okej, tomt. Här då.
No. Okej, har man fortfarande när man inte samma ficklampa kanske man har. Fuck, vet jag. Åh. Oh. Uppe i väggen. Någon ser hit. Jag ska hit. Okej, vad är det i den här stora lastbilen då? Här. Det gick inte ens att öppna. Där fanns det inte ens ett skåp. Där fanns det ingenting. Pretty picked over. Där fanns det ingenting. Och här, den här kan man inte ens öppna. Upp, allting var tomt. Så det var helt onödigt att luta här. You see it? Yeah. Not sure how we get up there. Vänta, är det solen där? Vad fan är det där för någon? Ah, det är hästen. Fy fan. Vänta, ah just den, har vi revolven. Det är min favoritvapen. WLF. Trespassers killed on site. That's friendly. At least we know we're in the right place. Det är jättevanligt. Okej. Kan man inte... Det känns som att man ska klättra här. Det här är inte The Last of Us. Det här är ju inte Star Wars Jedi Fallen Order. Men... Där finns det en stege. These were soldiers from the QZ. See the federal uniforms? What the fuck? You think it was the WLF? And they left him here. Like a warning. That's fucked up. Jag ska hit säkert. Lamporna. Ficklampan hjälper ju ingenting här inne. Are these cages? Holding cells. Soldiers had them in Boston too. Oh, wait a half and on to. Springhopp. Stege. Dina, hey, help me up here. Aha, du kan inte hoppa. I'll keep an eye out. Just see if you can get the gate open from the other side. Sounds good. Åh, jag hatar när man blir själv i det här spelet. För man träffar alltid på clickers, löpare, bloaters, sen säkert nya zombies. Oh fuck. Precis. Ja, det gjorde jag tydligen. Vänta, vågar jag chansa på att hoppa över dit? Det gick. I'm good. Just almost died. Fy fan.
Shouldn't say that's not the one. Where are these fuckers? Mm, ska jag upp? Kanske finns en hemlighet här uppe. Cheesemaster samlarkort. Fy fan, det där hoppet var helt livsfarligt. Okej, men vart ska vi? Jag ska säkert... Aha, okej. För något. Okay. How do I get you power? Oh, jag vet, man kopplar in den här. Fan är det här för något? En tegel. Nej. Nej, jag vet varför. Jag kommer behöva en tegelsten. Och jag svär, det kommer finnas zombies här. Det är därför man får en tegelsten. Den är låst. Åh, så måste jag in här, eller? Den här också låst. Det är ju fast här. Alltså, det är definitivt någonting som kommer hända här. Då får jag massa saker här. Man ska säkert upp taket. Ja, just det. Ja, nej, det är därför man får tegelstenar. Jag tar den. Vad står det här? Okej. Huvudkontroll. Okej. Vänd. Saravena base. That's something. Det är någonting. That's a generator. Generator. Och med den generatorn, jag vet. Just det, de har gjort det här. Den här bär vi. Sen så tar vi den och lägger in där. Shit. Och då så får den ström. Och så kan vi öppna den. Så att vi kan öppna den. Hey. Everything okay? What was that sound? I got that gate open. Gotta figure out this one now. Well, we believe in you. Thanks. Vadå vi? Ja, säkert du och hästen. Hur fan ska jag få upp den här dörren då? Vi har inte ens kommit långt nu.
Vi kommer säkert behöva tegels. Vad är det här? Vi kommer behöva öppna dörren med den där. Okej, hur gör den här ström då? Snälla, jag vill få ström så att jag kan öppna dörren. Var det någonting här? Nope. Ja, men vilka bra tecken. Krossade fönster. Needs juice. Och för att den ska få juice så behöver vi öppna den dörren. Det kan vi inte. How's it going? Vi kan inte hoppa över här. Då behöver vi hästen. Och jag antar att ifall att man tar ut den här. Jag är den bästa bussen. Vad gjorde? Jag vet vad man ska göra. Man ska ta med sig generatorn, eller hur? Nej, det ska man inte. Fuck this. Jag vet inte hur man bara så. Jag menar, kan inte på den här längre än så. Okej. Men den där behöver ström. Needs juice. Och vi har faktiskt en sån här. Så jag krossar glaset, för jag antar att det kommer behövas. Jag vet en till generator. Nej, måste vi gå in här. Hey, what's up? The cord won't reach. It looks pretty long. Can you get it over? Nu fattar jag. Alltså jag tänkte på det. Det här kommer låta som en konstig sak, fast jag tänkte faktiskt på det. Jag tänkte, kan man inte kasta över den? Fast jag antog, nej, det kan man inte. Knäpp jag. Så kastar man över den. Vänta, om jag går här så tar jag med min sladd. Nej, jag tar med min sladden. Okej, så jag kommer typ behöva stå typ här. Och sen bara gyt. Och sen härifrån springa hit. Ta tag i den sladden. Nu har vi ändå ganska långt kvar. Det borde räcka. Det räckte exakt. Och då, ifall att jag kryper in här, så borde jag kunna... huvudkontroll. Vad var det? Jag måste bara gå tillbaka här. Gå in här. Kontrollskoder. Huvudkontroll 0512, okej. Alltså 0512. Yes. Och då kan jag öppna dörren. Well done. Fy fan, jag tänkte väl det. Hey, come on. Let's get out of here. That crash was tur att inte de stod där. Då hade de blivit platta som en pannkaka. Now what? I found a note back there. Got some clothes on. It says there's a
WLF safe house at some place called Seravina. Seravina. So we find it? Hopefully we find our first WLF. Get them to talk. Oh shit, look. Seravina Hotel. That's gotta be it. Fuck Federation. Okay. Let's find a way past this, fuck Fedra gate. Fuck Fedra. Very creative. Gets right to the point. Let's get closer and scope it out. Nej, gissar att den här har någonting i sig. Den hade en lapp. Okej. Idiots. Just turning everyone against you. Där skulle man kunna hoppa över. Vänta med det. Här finns det en generator. Okej. Here we go. Som vi inte vet. Så. It's out of gas. Damn it. Det där är från en till. Well, what do we do now? Oh shit. The note. What? The note mentioned that there's gas in the courthouse garage and the dome. Alright. Courthouse garage and the dome. So what's the plan for finding these places? We ride around and see what we see. You think Tommy came through here? He did. Jävlar, vilken stad. So, where are we? Där ser du som Boston. Okej, vart är vi då? Sure. We're here. Ah, nice. We'll mark it up as we go. Då behöver du komma till någon parkering. Och det är en jättestor karta. Okej, och vi behövde komma till en parkering som jag antar bara är. What the hell happened out here? I'm guessing the military bombed the shit out of this place. Why would they do that? They would sometimes destroy parts of the city that were lost to the infected. Or to rebels. That seems like overkill. Well, it usually worked. On the infected or the rebels? Both. Shit. Believe me, you're lucky you didn't grow up in a QZ. I'm starting to get that impression. Ration distribution center. In Boston, we'd line up for blocks. And the food sucked. I go crazy. Some people do. Om vi kollar nu på kartan. Då är vi där. Ja, oh, det är bara rakt fram nu tills vi kommer till den där parkeringen. Ellie, what were you saying? Oh, right. What would have happened if I'd stayed? I'd probably just become one more asshole soldier. No way. I can't see you taking orders from anybody. Yeah, good point. I gotta say, hey, I think I found the courthouse. How can you tell? See that sign up there? On the building that says courthouse? Oh, wow. Nice work, detective. Mm-hmm. Mark this place on the map. Då måste det vara här nere som parkeringen är väl. Och här är tingshuset. Jag kommer bara hoppa av hästen här. This must be the courthouse garage. Oh, the gate's not budging. Hope the gas is still in there. Let's look for another way in. Ta med oss hästen då. Hopp. En annan väg in, sa de.
Och vi är här i tingshuset alltså. Det här är tingshuset. Nej, måste vi in i huset och skojar. Vi måste säkert in här. Åh, vi hade rätt. Worth a try. Let's keep looking. Nej. Nej, vänta. Jag tror vi ska... Jag tror jag ser någonting. Sneaky. Men... aha, okej. Det här var inte ens... bra, okej. Så att det är upp här, kanske. Stå in. Det här är tingshuset fortfarande. Där borta är parkeringen. Måste finnas någon annan väg in, ja. Hear that? I hear it. Infected. It's coming from the courthouse. This is gonna suck, isn't it? At least we're ready for jag hatar infekterade. Men vem gör inte det? Ja, då vet vi i alla fall att direkt när vi kommer vi bli attackerade av en klickare. Det där vi var. All right. You were saying? Yeah. So anyway, I gotta say, I was expecting the Seattle QZ to be a lot more occupied. Yeah. Maybe they're all hiding at the Saravina. How many WLF you think there are anyway? Well, at least 8. If we're lucky, that'll be it. We'll be fine. We should stay alert. Stock up while we can. Den vägen kan vi inte ta. Och vi kan inte fortsätta runt. Åh, vad fuck ska vi göra nu? Men det var någonting här. Någonting som reflekterade sig. Vet ni vad jag har märkt med det här spelet? Att man är typ aldrig ute på natten nästan. Antingen är det jättetidigt på morgonen eller mitt i dagen, men det blir nästan aldrig natt. Ellie, I think Shimmer's getting sick. What? How can you tell? She sounds a little hoarse. Oh, boy. Come on, that was a good one. Ska vi in? Måste in i det huset. Och här är Shimmer, våran häst. Jag kan sparka upp den här dörren. Kanske behöver göra klättring.
Da var serveren av hotell. Och vi behöver hitta bensin i det här huset. Men vart fucking ska vi då? Kan vi gå in? Nope. Måste ju kunna göra någonting här. Det känns som att någonting borde öppnas. Jag orkar inte. Vi måste göra någonting åt det här. Låt mig kolla kartan. Så, när stadshuset. Då om jag har rätt så ifall vi vänder oss. Så finns det en busshållsplats här. Ny plats. Vi ska in här, eller? Ja, vi ska in här, för vi ska göra så här. Låset. Nu ska vi ta ammo. Exakt vad vi behövde. Vad är det här för någonting då? Okej, så de har redan tagit bensinen då. Okej. Wasn't Joel all about coffee? Kidding me? He'd trade half his stuff for a bag of beans. I never got it. Tastes like burnt shit. Thank you. Acquired taste, my ass. Whoa. Big blue. Oh. Okej, om vi tar den här. Och sen så freaking kastar vi in den här. Vi måste in här. Men det kommer vi göra i nästa avsnitt. För det var alltid jag hade för The Last of Us 2 idag. Om ni vill se mer, glöm inte att prenumerera, slå på notisklockan och lämna en like. Så ses vi i nästa video. Ha det bra och hej.